Ny hemmamatch imorgon och nya förväntningar på 3 poäng. Ja, det får man säga. Vi har ju Statena imorgon och de har ju gått så där. De har blandat och gett lite precis som vi har. Så att, men vi har ju förhoppning om 3 poäng. Hur kan det komma sig att det har blivit så med för LFC som en jättestabil försäsong med Supercup-vinst och spelar en jättebra match borta mot Piteå. Och sen spelar vi hemma mot Göteborg och var riktigt skrala och sen gjorde vi en bra match igen. Mm. Jag vet inte riktigt vad det är som gör det. Vi vill ju få ett tryggare spel liksom och kunna spela bra och tryggt mot alla lag. Så det har väl varit lite sådär under våra förväntningar kanske. Men förhoppning att vi vänder det imorgon och hittar en stabilare trend. Ja, grejen är ju att så att serien är väldigt ungen, så en gång är ju ingen gång. Men det måste man ju bevisa då imorgon. Mm, det får vi göra. Jag tror att vi är ganska spelstigna imorgon. Vi var och tränade på Folkungavallen idag så att det känns lite på gräset och sådär. Så det känns riktigt bra, så vi är nog spelstigna imorgon. Gräset, ja. Det är ju så att konstgräs har gått bättre än vanligt gräs. För att ni spelar så pass positiv fotboll. Kändes planen bra idag då? Ja, men den känns okej. Det är ju så pass tidigt på säsongen än så länge så att den är ju inte i topp så, men det funkar och vi vet ju att Statena är mer vana kanske i vanligt gräs än vad vi är och nej, det funkar. Hur tror du Statena kommer ställa upp imorgon då, i och med att de har fått stryk nu här i början? Kommer de backa hem rejält? Hur kommer matchbilden se ut? Ja, men vi förväntar väl oss att det kommer bli ungefär så. De har ju fått storstryk mot både Djurgården och mot Malmö, så de förväntar sig säkert en liknande matchbild mot oss och då kan man ju anta att de kommer backa hem ganska mycket. Så det är ett LFC med full fart framåt och en trygg stabilitet bakåt imorgon vi får se. Ja, vi får hoppas det. Ja, men det känns som att vi är spelsugna och vi kommer att spela ut framåt. Sen gäller det alltid att hålla tätt mot ett lag så de satsar ju på kontringar för att knipa den poängen de har när de kommer eller eventuellt ta 3 då. Så vi får vara vakna bakåt också. Och så får vi hoppas att vädret håller i så att det blir fint väder och mycket publik. Och de kan träffa dig efteråt på Meet the Player. Ja, precis. Det är alla hjärtligt välkomna dit. Tack så mycket.